är det så att det är dags. Välkomna tillbaka till kanalen! Mukbang! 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 Är ni redo för lite mukbang? Ja! Idag har vi riktigt goda grejer, nämligen godis som ser ut som mat. Titt ut. Candy pizza. Har ni ätit någon form av matgodis förut? Nej. Ja. Vad har du ätit? Hamburgare. Oh, det här är coolt. Ska vi visa upp den här? Här har vi en riktig... Alltså det är coolt. Det är alltså små pizzor i pizzan. Ooh. Täckt av bananer på sidan. Täckt av remmar i mitten. Jaha, det är liksom ingen riktig pizza. Och ett stekt ägg i mitten. Det här är ingen pizza. Vi öppnar den och ser. Men det är ju en pizza, men det är ingen pizza. Det är små pizzor, den är redan slicead kan man tänka. Det är små pizzor i pizzan. Okej, okay, första laget, plats. Goodbye, plastic. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under feet and no one in everything? Du kan inte öppna. You just gotta ignite the light. Okay. Ja! Bra! Knivnaglar. Jag kan sätta allting far nu. Oj, det luktar så mycket godis här nu. Ja. Oj! Får du lova? Slarre? Jag tog en björn. Men gud, det luktar för mycket banan. Vad är eran favoritpizza? Alltså riktig pizza? Kebabpizza. Kabib. Jag ska ha den här. Kebabpizza. Kebab. Vilken är din favorit? Jag är inte jätte... Jag gillar inte pizza. Jo, men jag gillar när det är buffalo mozzarella, lite grönsaker. Hur smakar det? Mm. Min favoritpizza är margarita. Det var gott. Men jag är hungrig också. Var det gott? Alltid gott när man är hungrig. Mm. Smakar det, hur likt är det riktig alltså, pizza på en skala till 10? Ingen likhet alls, förstår jag själv. Vet ni vad jag har en förmåga att göra när man köper en godispåse? Nej! Så gillar jag att ha ett bett och lägga tillbaka i påsen för att jag kan. För att jag känner så här, ibland vill jag ha lite så här. Och ibland. Nästa måltid som kommer här nu är en av mina favoriträtter i verkligheten då. Och det är en sushi. Wow! Agree. Massa fina maki och nigiri. Och så är det lite något som ska se ut som alger och soja. Sjögräs. Ja. Men det är alltså wasabi. Det där är wasabi. Och wasabi menar du? Wasabi. Chopsticks. Knivnagen. Aj. Ah, det var inte så skönt. Låt mig. Aj. Nej men nu tar jag. Varför är det så svårt? Oh. Alltså ska jag vara svårare än råttan? Nu. Jag rekommenderar att du får kika. Vad hände? Alltså det där skrattet är det bästa jag har hört på länge. Vad hände då? Det luktar jätteäckligt. Ja. Nej. Det kommer en os. Åh gud ja. Det kommer en os. Pinnar. Ni måste äta det här med pinnar. Okej. Mamma. Vänta. Akta dig, du kommer jag. Marshmallows. Wow. Jag tar en pinne då. Wow. Okej. Kom igen. Jag försöker bara få det att lossna. Doppa lite i soja. Alltså, det går inte bra. Här är lite sojasås. Lite wasabi. Åh, herregud. Oj, vad söt de var. Oj. Om ni undrar varför det hamras i bakgrunden så vet vi inte. Det ser rätt gott ut. Men hallå, ni har ju tappat något här. Men hur smakar det? Gillar ni vanlig sushi? Ja. Sushi. Nej. Du har slutat gilla sushi. Vi åt alltid sushi förut, sen slutade Molly gilla det helt plötsligt. Mm. För att det var, jag åt såna där dumplings. Vilket inte är sushi. Gud, den här smakar parfym. Hon åt för många dumplings. Ja, och jag blev så mätt så att jag höll på att kräkas. Och sen dess har jag bara, jag tål inte sushi bara. Nej. Det är för mycket, det blir inte bra. Hörrni, jag har andra roliga grejer här. Här är något som ser ut som en nudelpaket. Det var god. Nej, det var inte ens, uff. Jag har en... Men kul. Oh, jojo med godis. Kan inte någon gå på nudlarna där då? Mm. Jo. Mega sour
acid sour. Warning, not for babies, wimps, adults. Åh, varför skulle det vara så svårt att öppna? Ja, men här med. Skit, den här gillade plast. Man ju när man var liten. Wow! Jag blir för sött. Kan ni joja? Alltså det blir såhär... Åh oh, gud, vilket litet hål. Åh nej. Varning för jojo! Oj! Men det här är ju inte nudlar. Det här är ju inte nudlar. Nej, det här är ju ut som nudlar. Supersöta karameller. Wow. Men du måste ju ta en. Vad är det här? Powder and spray. Jordgubbsmak och äpplesmak. Extreme twisty treat. Var den sur eller? Åh gud! Nej, den är sur. Är den sur? Men gud, hon tycker inte det. Hon tar ju inte den. Jag har den i munnen. Den var sur i början. Jaha. Sen gick det över. Den blev. Jag tror att de här skulle vara superduper sura. Men du gillar surt va? Mm. Jag gillar ju inte surt alltså. Mm. Oh. Får jag lov att toppa upp med en liten spray? Aj. Hur sjutton gör man med den här nu då? Jag fattar inte. Aha. Aha. Okej, så. Nej. Powder, vad gud vad gott det luktar. Det är äpplesmak. Var det gott? Jag vet alltså, allt är så sött. Varför jag kan inte bestämma mig. Varför ska det vara så sött? Undrar jag. Godis är så. Jo, men det kan vara sött, men det behöver inte vara gå till en överdrift när det blir liksom sliskigt sött. Nej. Samma sak med parfymer och sånt, dofter och smaker och allting. Ja, men måste det gå till extrema? Jag förstår jo. Inte. Ooh yeah, fancy pansy. Well, oj, typ. Små socker. Kolla vad söta de här var. Det är det här jag menar. Kolla vad söta de här var. Alltså ett litet miniblått hjärta. Gud jag skakar. Hjärta. Det är exakt det jag menar. Men gud vad fina de här var då. Det var jättefint i jojon. I jojon så låg det alltså godis. Men det är ju pärlor. Va? Nej, det stod candy inside. De är stenhårda. Men förstör inte era tänder. Ja, det ska nog vara godis. Vad har varit er favorit på mukbangen? Alltså jag gillar ju de här björnarna. Som var på pizzan. Mm. Mollys favorit är björnpizza. Nej, jag gillar nog ägget. Men du har inte smakat det. Men jag brukar köpa sådana här själv. Jag med. De är goda. Alltså jag har börjat gilla godis som är mjukt. Inte för sött. Och liksom gott för tänderna. Inte hårda grejer. Alltså helt ärligt, jag gillar typ inte godis längre. Nej, inte jag heller. Jag är lite otaggad på godis. Så om jag skulle köpa lördagsgodis, då går jag och köper chips. Oh! Vilken var din favorit på mukbangen, Holly? Jag vet inte. Jag tror det var de här fast röda. Ah, de var superfina. Mm. Vad vill ni prova nästa gång vi kör mukbang? Jag vet inte, det får ni bestämma. Ja, har ni några tips nästa gång? Skriv olika chokladgrejer. Men jag gillar inte choklad. Nej, men jag gör. Ja, men kommentera gärna nedanför vad ni tycker att vi ska testa nästa gång i om vi ska göra någon mer mukbang eller om vi tycker ni tycker att vi ska göra någonting helt annat. Woohoo! No, that's mine. Ja. Vi ska checka vidare här. Vad okej, är ni nöjda? Nej, men jag ska bara göra ett trolleritrick till. Ta bort. Nej, det var för långt. Okej. Nej, men en gång till. Okej, jag fattar vad jag tänker göra. Wow. Den som sätter den första. Okej. Okay. Det har aldrig hänt i mitt liv! Ja! Alla huvud. En gång till. Ta en banan. Vi kastar en banan. Samtidigt, vänta. 1, 2, 3. Aj! Ja! Skoja! Jag måste försöka. Aj! Hörrni, tusen tack för idag. Vi ska käka på här. Och vi ses snart. Ha det bra. Hallå era lantgraver. Ha det bra. Puss. Hejdå.